tänkte att vi ska fortsätta och jobba med det här med ingångar. Och nu vet ni att nu har vi kört pallen en del och vi har börjat att få in ingångarna på pallen. Och då är det dags att gå över till en tagelplatta. Och där jobbar jag lite på samma sätt som jag gjorde med pallen, som jag sett i tidigare klipp. Och när jag börjar med att jag vill ha ett intresse av den här tagelplattan, och då jobbar jag på att jag vill att hunden bara ska springa fram till den, sätta en tass på den och så klickar jag och belönar. Och för att väcka uppmärksamhet på den här, för att de verkligen ska förstå den och se den och tycka att den är kul, så brukar jag dra den en del framför dem på marken och så släppa den. Och sen hoppas att hon springer dit och sätter tassarna på den. Och då klickar jag och så ger jag belöning. Och sen börjar jag jobba ingångar. Jasså, vill du jobba? Nej men, ja, ska vi göra det? Och då börjar jag med att jag slänger mig godis. Varsågod. Dra den här. Ja, vad duktig du är! Wow, vilken duktig tjej! Ja, vilken duktig tjej! Wow! Ja, vilken duktig tjej! Wow! Och sen har jag jobbat med det här en 3-4 gånger vid varje pass, flera pass i rad. Så börjar jag jobba med ingångar på samma sätt som jag jobbar med pallens ingångar. Och då lägger jag ner den där. Och sen så börjar vi med en godis där. Håller handen stilla. Wow, duktig tjej! Ja, rätt! Och jag håller handen lite längre ner för att den ska vara i närheten av hundens nos. Och sen jobbar jag successivt med att jag ska kunna ha den högre upp. Wow, vilken duktig tjej! Och sen har jag jobbat även med det 3-4 gånger på ett pass och upprepat det här passet flera gånger. Så börjar jag också att gå ett vänstervarv så som man gör i fotgåendet. Så då börjar vi med det. Där. Lava, lava. Tack, kom. Ligg. Ja, ligg. Bra. Kom, Issy. Nu börjar vi om. Där. Så, bra. Och sen flyttar jag och när jag ser att hunden flyttar, då klickar jag och så ger jag godis. Wow, duktig tjej. Wow, duktig tjej. Wow, vad duktig du är. Bra rätt. Han tog hit, nu är det snett så det gör vi av. Jag vill ju att hon ska lyckas hela tiden, så det är därför jag hellre slänger bort en godis än att bråka med henne. Wow! Wow, duktig tjej! Där ja! Ska vi se om hon kan vända sig igen. Ja, det är lite svårt. Oj då. Upp igen. Ah, bra. Duktig tjej. Wow. Och så ska vi leka lite också. Ja, vad det är duktig. Wow, vilken duktig tjej mamma har. Ja, det är så duktig. Wow. Tack. Tack. Och det är så här att jag vill att hon ska lyckas. Och det är därför jag inte får göra det för svårt för henne. Jag försöker hålla godiset nära hennes nos i början för att hon hela tiden ska ha motivationen och känna belöningen helt enkelt. Det ska vara kul att hon gör rätt. Jag vill att hon ska lyckas. Men sen som sagt successivt så vill jag få upp handen när jag både står i fotposition och även när jag går runt då.
Men man får liksom rätta sig lite efter hunden. Och speciellt när det är en valp så är det jätteviktigt att man börjar lite försiktigt och sen ökar upp svårighetsgraderna mer och mer. Så det var det jag tänkte visa när det gäller den här. Så varva gärna pallen och targetmattan och jobba vidare med det, så kommer du se att ni får en jättefin ingång och fina positioner. Vi ses sen! Hejdå!